Ja, den här lilla presentationen handlar alltså om skogen i Sverige. Det finns ju skogar på andra ställen, men just den här presentationen handlar om skogen i Sverige. Välkommen till skogen! Om man exempelvis är ute och flyger eller reser omkring i Sverige på annat sätt så ser man att det finns väldigt mycket skog. 70% av Sverige är täckt av skog. Det är jättemycket. Och skogen, den växer ju hela tiden. Så hugger man ner lite skog här någonstans, va? Så växer det upp skog någon annanstans. Man planterar hela tiden ny skog. Och skogen är ju värdefull. Överallt där det är grönt på denna svenska karta så finns det skog. Och ju grönare det är, ju mörkgrönare det är, ju mer skog är det. Förutom att skogen är väldigt trevlig att vara i och väldigt värdefull samt hem åt väldigt många växter och djur, så är också skogen bra på att omvandla koldioxid till syre. Skogen omvandlar 50 miljoner ton koldioxid per år till syre. Och det är mycket värdefullt. Särskilt nu då, va? När mänsklig påverkan har gjort att det finns för mycket koldioxid i atmosfären som gör att det blir varmare och varmare enligt växthuseffekten. Därför behöver vi skogen också. Man kan göra mycket bra grejer av träd alltså. Det kan ju dels bli träprodukter, virke som man kan göra hus av, va? Det kan ju bli papper. Man kan köra bil på bränsle som man har gjort av träd. Och man kan göra mycket annat. Man kan gå in på skogen i skolan och kolla på vad man kan göra utav trä för någonting nu och kanske också i framtiden. I granskog och sådär, va, blandskog, så växer det mycket blåbär nere vid marken, va. Över 10% av Sveriges yta, det är mycket, består av blåbärsris. Och det finns väldigt många blåbär i skogen. Vissa år är det lite ont om dem, men ofta finns det gott om blåbär. Det finns väldigt gott om blåbär. Vilka andra bär kan man plocka vilt i den svenska naturen? Känner ni till det? Det skulle man kunna diskutera och skriva lite om, eller hur? Bär i naturen. Okej? Tallar finns det mycket av. Höga, goa tallar med långa barr. Man kan äta tallskott, de heter tallstrunt, och de växer i maj ungefär, sticker de ut så här. Och då kan man äta dem. De är rika på C-vitaminer. Och mjuka rötter från unga tallar kan man också äta. Man får ju inte plocka liksom de här grejerna i skog som man inte själv äger, men man kan alltid fråga ägaren om man får plocka lite tallstrunt och äta det. Det finns ju miljarders och miljarders granar i Sverige, va? Och man kan göra då olika saker utav granar som man har huggit ner eller sågat ner, va? De kan användas till mycket. Och granskotten kan man absolut äta. De är goda alltså. Och man kan göra saft på granskott om man har fått markägarens tillstånd att plocka lite granskott förstås. Man har huggit ner en massa trä i skogen så sorterar man dem sedan i olika
kvaliteter och en kvalitet heter barrmassaved. Det är barrträd som ska bli papper. Först blir det ju pappersmassa och sen så blir det papper i stora rullar så här som man gör olika saker av tidningar och sådär. Barrmassaved heter det. Mycket värdefullt alltså. Djur bor ju också i skogen. Hur många som helst, va? Av olika sorter. Det är insekter och det är fåglar och det är ja, även däggdjur då. Som rävar och bävrar och vildsvin och älgar och annat. Vissa av de här kanske inte är så lätta att se, men finns ju de i olika mängd. Ni får gärna jobba vidare med sådana här djur. Skriva lite grann om olika djur i den svenska skogen. Detta var då det hela i denna presentation. Tack och klart slut ifrån skogen.